Kanske. Nej. Jag tänker på dig också. Ja. Kanske inte jämt. Tänker på dig lite då och då. Ja. Tänker du på mig jämt? Blir inte det mycket? Va? Kyckling. Kyckling. Alltså, jag bara tyckte så kyckling. Om du säger det först. Nej, du får säga det först. Nej, du. Nej, du. Nej, du. Nej, du. Hallå, detta är Roy, Rogers brorsa. Säg nu vad det är du ska ha sagt så vi kan börja jobba här någon gång. Macken. En film om två bröder och en mack. Ingen actionfilm direkt. Tag i denna dag nu, Roger. Annars ringer jag Gunnel och gör slut. Vad grinig du är då? Håller du på att få tänder, eller?